Jon Henrik. Jag tänkte att Tobias Karlsson skulle få börja nu. Vad säger du? Ja, jag vet inte vad, om det är att jag bara älskar jojk eller att jag älskar att du jojkar. Det sätter igång någonting i mig i alla fall som är helt otroligt. Och jag skulle vilja ha det på en CD när jag känner mig lite ensam. Då vill jag ha det där. Men du blev känslosam den här gången också? Ja, men jag tycker det är helt otroligt vackert. Det är fantastiskt. Det talar till mitt hjärta. Carolina, talar det till dig också? Ja, alltså det gör det verkligen. Första gången jag såg det så blev jag otroligt rörd. Och ditt klipp har ju som sagt visats på YouTube säkert 2 miljoner gånger. Och jag tror att 500 000 av de gångerna så är det jag som har kollat. Alltså jag tycker det är så jäkla fint. Och nu har du gjort det igen, så nu kommer jag få gå hem och kolla igen. Charlie? Jag har inget annat att göra. Jag tyckte att du hade gjort en väldigt fin grej av det här med filmen bakom och musikerna. Och helheten var fantastisk. Det var som att jag satt och tittade på en film. Och du berör mig väldigt mycket. Jag är glad att jag har fått lära känna dig lite och fått kika in i ditt liv. Jag känner ingen annan renskötare. Ja, Jon Henrik, vilken jävla pipa du har. Jag blir djupt avundsjuk på din farsa. Jag önskar att man själv fick någon jojk någon gång. Och som artist så har du svängdörrar mot framtiden. Ja. Tack, Jörgen. Vad tror du pappa känner nu när han såg det? Ja, jag tror han blev väldigt rörd ikväll. Det tror jag. Har du där ditt nya liv då, som har varit igenkänd och flera miljoner views på YouTube. Vad är det bästa med ditt nya liv? Ja, det är väl att jag får göra det jag trivs med. Det tycker jag är bra. Finns det något dåligt med det? Ja, det är väl att jag håller mig inne i en samisk kåta nästan resten av mitt liv. Jag håller mig lite gömd. Alltså, ja. Du vill inte ha så mycket. Okej, tack så hemskt mycket, Jon Henrik. Applåder.